Vi hundägare är ofta väldigt noga med hur våra hundar ska uppföra sig och vilket tonläge de har. Men hur är det med oss själva? Jag, tillsammans med Agria och Svenska Kennelklubben, har därför tagit fram 5 ledstjärnor för ett snällare hundsverige. Jag hoppas du hänger på. Jag vill att du ska tänka på en sak. Skäll inte. Alla förtjänar ett schysst bemötande. Tänk på hur du formulerar det när du pratar med en hundägare eller en veterinär eller en hundföretagare. Tänk efter före. Självklart får du uttrycka din åsikt. Men hejda din impuls lite grann. Kanske räkna till 3. Skriv ner det du tänker publicera. Läs det högt för dig själv. Skulle du säga samma sak till en person om den stod framför dig? Var snäll. Se upp med skärpan. Precis som med hundar så har vi människor olika personlighet och olika mentalitet. Blir du lätt irriterad? Låt inte irritationen ta över utan behåll den vänliga tonen. Utgå ifrån att andra menar väl. Det kan vara svårt att tolka varför en hund reser ragg. Lika svårtolkat kan det vara att förstå tonen i ett skriftligt meddelande. Ta därför för vana att snälltolka allt du läser. Scrolla vidare. Har du inget hjälpsamt eller konstruktivt att komma med en diskussion så kan man faktiskt bara vara passiv. Det kanske är bättre att bara scrolla vidare.